Här blir en liten kortis angående knapptryckarna. Och nu är det så här att vi har under dagen här idag på söndagen bestämt vilka som kontaktar alla svenska kommuner. De är nästan, jag tror att de är 289 totalt. Och vissa av dem erbjuder oss att distribuera valsedlarna genom att vi skickar en bunt till dem. Men vissa kommuner, speciellt socialdemokratiskt styrda och moderatstyrda kommuner, de säger nej, det får ni klara själva. Och då löser vi det. Sen ska vi komma ihåg att knapptryckarna är inget vanligt parti. Inte som AFS, inte som Medborgerlig Samling och inte som de övriga 8 bedragarna i riksdagen. Utan vi är ett parti som vill ändra. Vi vill ändra på det parlamentariska systemet och låta folket bestämma hur vi ska gå vidare i viktiga, för folket viktiga frågor. Till exempel NATO, till exempel EU och annat. Det ska folket bestämma, inte de som sitter i riksdagen. För de har gjort bort sig totalt allihopa. Det är galningar. Så fort de har klivit över tröskeln och fått sin lön då på drygt 100 000 spänn i månaden med fria resor och så vidare, så glömmer de exakt bort varför de har kommit dit. Hur kan det komma sig? Frågar sig en vaken medborgare. Och vill ni ute i stugorna, ute i hela landet och allt det här, ni som kanske inte tittar på Let's Dance och så, vill ni att eran röst ska vara värdefull, ja då röstar ni på knapptryckarna, folkets röst. För när vi kommer in i riksdagen, och allt tyder på det, så i de riktiga opinionsundersökningarna, när det gäller SIFO och sådana här, så har övriga partier 2%. Men varför det då? Jo, därför att man frågar inte folket om något annat än att rösta på de nuvarande 8 partierna. Man ställer inte frågan. Men när Bulletin ställde frågan, då fick knapptryckarna över 11%. Mycket märkligt kan man tycka. Men sant är det. Och i valet nu så kommer det finnas valsedlar. Och i händelse av att ni går till valstugan och vill rösta på knapptryckarna, så finns det ingen valsedel. Det kommer att kunna inträffa. Eftersom distributionen är extremt svårhanterlig logistik. Ja, då tar ni bara en blank valsedel och skriver knapptryckarna. Konstigare än så är det inte. Så att, ja, nu får vi se. Den 11 september avgörs er egen framtid, och vill ni vara med och påverka er egen framtid, ja då röstar ni på er själva, det vill säga knapptryckarna. Det var allt jag hade för ikväll. Jag har precis avslutat ett jättelångt möte, med ett digitalt möte då, med resten av knapptryckarna. Och vi löste upp massor med knutar. Och imorgon så ska jag sitta och ringa lite ytterligare kommuner som vi inte ännu har kontaktat och se om de vill distribuera våra valsedlar. Vi har en massa miljoner sådana som ligger, och jag ska imorgon också hämta personliga valsedlar som att jag kan dela ut dem i mitt valdistrikt. Hoppas att vi efterlyser fler runt om. Vi har till exempel Skellefteå kommun. Ingen har hört av sig till dem. Vi har Umeå. Vi har några andra Västerbottens kommuner som återstår. Så ni som ser det här, anmäl er gärna till mig. hakan.bergmark@knapptryckarna.se. Så ska vi fixa så att det här ordnar sig. Det var allt jag hade för ikväll. Det är söndag. Jag måste vila lite och jobba imorgon helt enkelt. Ha det bra allihopa. Så hörs vi. Hej.